den. Där uppe är den. Ta den då. Ta den då. Du får göra någonting för den. Gå. Du får göra något för bollen. Ja, killen. Där kunde man hoppa upp. Oj, vad man kunde hoppa upp där. Ja! Vilken kille! Vilken kille det var! Du fixade det, varsågod! En smart kille. Ja.